för tips från coachen med Micke Tornving. Det skrivs ju mycket om det nya lyxknarkandet. Mm. Överklassmänniskor som låter barnvakten ta hand om barnen medan de själva sticker iväg och tar lite kokain. Ja. Är droger på något sätt mindre farligt bara för att man sköter det snyggt? Ja, det är klart att det är det. Jaha. Det är klart att det är mindre farligt om du knarkar snyggt än om du knarkar fult. Känner du, det låter som att du har erfarenheter. Känner du några rika som knarkar? Ja, det gör jag ju. Naturligtvis. Alltså, det är ju de kretsarna som jag umgås i. Jaha. Hoppeleven högt och... Förlåt, vad hette han? Hoppe. Hoppe. Leven. Alltså, det är en av... Han hade ett efternamn också. Levenhöpt. Levenhöpt, ja. Hoppe Levenhöpt är en gammal kompis till kungen. Levenhaupt, menar du? Ja, det, honom känner jag inte. Det kanske är en avlägsen släktning. Ja, det är ju sådana jag umgås med. I stort sett bara. Det är Greva Riddersparre och Af Vankenstierna och Gyllenmuff. Det är liksom bara det kategorin som är. Det är ju det är den miljön jag är uppvuxen i. Men vad gör ni då när ni ses? Ja, vi samlas och umgås och har trevligt på alla sätt. Alltså, vi slår på en hövding och tittar lite grann på Antikrundan på tv. Och sen är vi riktigt på gång att lösa och fina i köttet. Och här stimman ligger som Lützendimman i paradvåningen. Då brukar vi ju kasta... vattenpipa på varann. Det är ganska farligt beteende. Det är en sport som är svår. Man ska sitta med benen isär så och försöka... Men du, det här verkar som ett farligt beteende. Absolut inte. Jag har ingen som helst skada i mig efter... Jag har rökt hasch sedan jag gick på enskilda gymnasiet och i stort sett så känner jag att jag är liksom bättre kontakt med mina hjärnfunktioner. Känner du att det har påverkat dig på något sätt överhuvudtaget? Ja, jag blir väl öppnare kanske. Du blir lite öppnare? Ja, jag var ju ganska hämmad förut. Kan det vara svårare att komma åt den här typen av knarkande när det är fina salonger? Ja, om man inte möter Jesus. Vad har Jesus med det här att göra? Jag fattar inte det. Du kommer inte att få följa med när Jesus kommer tillbaka. Okej. Och jag vill säga till alla er som sitter i publiken här, jag vill be alla som sitter i publiken här att dela med mig i en bön för Per. Nej, att du ska, jo jag vill det, du är värd det Per, du är värd det. Nej, du är en kille som inte ska sitta här i din slips och kavaj och vara bunden och kanske bli kvar här i Harmageddon när Jesus kommer tillbaka. Nu tycker jag vi ber för Per allesammans. Låt oss enas, jag ber Lema Sabachthani, må Per komma, må Per se ljuset, låt honom se sanningen, det är en ung man, en stark man, låt honom se ljuset och sanningen. Och jag känner nu att jag börjar riktigt, riktigt köra i vägen för att jag är helt utan övriga frikyrkoreferenser. Jag är uppvuxen i Jämtland. Vilken Tornving!